Hej hej allihopa och välkomna till min kanal, mitt namn är Jumbomil och välkomna till ett spel som jag tänkte vi skulle prova lite på min kanal som heter Banished. Det är några år på nacken det här spelet är, jag tror det kom 2014 tror jag det kom. Om jag inte minns helt fel. Och vad är det här för spel då? Man kan säga att det ligger i kategorin nästan stadsbyggarspel. Jag tror det finns en kategori som heter så faktiskt, survivalspel är det väl också egentligen där man... helt enkelt bygger en by och försöker få byn och överleva. Och ja, helt enkelt. Man ska försöka få byn och överleva och inte gå under rättare sagt. Jag tror att vi gör så att vi tar och börjar ett nytt spel här. Och vi tar och döper staden till Jumbo City. Sådär. Vi kör väl i medium far on medium. Så. Jo, som sagt, det här är ett spel som jag hittade på Steam-rean som är nu över sommar faktiskt. Och jag kände att jag skulle gärna vilja prova på det här spelet. För om inte jag minns fel så är det här ett spel som jag provade på precis när det kom. Inte på min kanal, men för när jag provade och spelade spelet då. Och det är lite speciellt det här spelet, som sagt. Det är inget lätt stadsbyggarspel om vi säger så. Vi ska upp lite saker här till att börja med. Nu ska vi se här. Så, och sen kan vi ta och börja och pausa lite. Så. Jo, som sagt, vi har vår lilla by här. Det är det här man börjar med. Man börjar med ett förråd här kan man säga. Där vi har byggmaterial, vi har ved, vi har sten, vi har järn och vi har stockar har vi. Sen här har vi även en lada där vi kan förvara saker. Här förvarar man mat, verktyg och ja, lite allt möjligt som sagt kan man förvara här i. Men inte byggmaterial kan man inte förvara. Så, det vill vi börja med. Och sen så börjar vi med 17 stycken personer gör vi. Och det är det här som är lite klura i det här spelet. Att i de flesta sådana här stadsbyggarspel så är det så att det kan man nästan ha hur mycket folk som helst kan man. Men det kan man inte i det här spelet. Det är du ett år och är så stor förresten? Okej. Okay. som sagt, i det här spelet, man kan inte ha så mycket folk kan man inte. Det är det som gör det här spelet så svårt faktiskt. För sig som, vad ska vi ta? Det här spelet, om man tittar på grafiken och sånt, det liknar lite Age of Empire nästan. I Age of Empire exempelvis, om vi tar just bara det här spelet rent generellt, nu bara jämföra med något liknande spel. Så är det så att det kan du bygga gubbar. När du vill ha gubbar. Det kan du inte göra det här. Du kommer få vänta innan du kan få gubbar. För om vi tittar här. Vi kan titta lite här. Här står det Jumbo City. Vi har här så har vi vad det är för årstid. Och årstiderna kommer vi få kämpa mot för att överleva. Här har vi antal personer som bor i byn. I byn. Vi har 17 vuxna och 7 barn har vi. Sen här har vi även hur mycket... trä vi har, hur mycket sten vi har, hur mycket järn, hur mycket ved vi har, för vi kommer behöva ved också. För ved måste vi ha till vintern när den kommer så att inte våra gubbar fryser ihjäl. Vi har skål, vi har verktyg, vi har mat och ja, det är bara att fortsätta det här göra. Med vad som finns. Och sen här uppe i den här rutan här så är det så att, titta här på labor, 10 stycken står det. Och det är 10 stycken vuxna vi har i byn. Och här kan man fördela ut arbetsuppgifter till de här personerna. Kan man göra som bor i byn. Och jag tror att vi gör så att vi börjar med att bygga lite hus direkt tror jag vi gör. Ska se hur långt hade vi till närmaste vatten. Det ser ut som att närmaste vatten är här va? Jag tror det är det. Det är ganska långt ifrån faktiskt. Men jag tror att vi gör så att vi tar och... försöker tänka lite här. Jag tror vi tar och... jag kan faktiskt göra det ibland. Vi tar och ploppar ner lite hus här gör vi. Jag tror vi gör så att vi plockar ner 5 stycken hus till att börja med. Sen sätter vi igång tiden igen. Sen tror jag vi tar och speedar upp det här lite. Nu börjar de ta bort... saker på träd också som är på de här tomterna vi ska bygga. Sen här uppe så ska vi välja in ett par builders som kan bygga de här husen. Nu ska vi se här. Nu kommer de börja och bygga de här husen.
Och som sagt, allt material som vi har i det här spelet till början med, det är det vi har här. Är det, och material är någonting som man kommer ha väldigt lite utav i början också, är det. Så man får tänka lite vad man bygger och hur man bygger. Jag tror faktiskt att vi ska göra en väg också, för på vägar transporteras folk mycket snabbare. Så vi tar och bygger ut en, kan vi bygga ut en väg ända dit bort, vad vi kan göra. För jag tänkte att här borta nämligen så ska vi se om vi inte kan försöka bygga en liten fiskare också. Är det ett fiskarhus? En fishing dock, så vi kan ha någonstans att få mat ifrån. För det är det viktigaste i början, och se till att man har tillräckligt med just mat. Så vi ska se här. Vi tar och sätter den där. Så. Sen tar vi och fortsätter med vägen fram där. Så. Nu ska vi se. Nu har den redan börjat ploppa upp lite hus här, ser ni. Så vi har hus 1, 2, 3 har vi. Och det är det som är lite roligt i det här spelet också. Huset ser inte likadana ut. Och de här husen måste man ha så att personer eller folk i byn har någonstans att bo. Just här så ser vi att hur många hemlösa personer vi har i byn nu. Och för alla gubbar som har ett hus över sig så är de hemlösa. Så vi kan säga att vi kan speeda upp tiden lite. Och de här gubbarna här nu kommer börja bygga ut den här vägen också. Hit bort. Och som sagt, just nu i början som sagt så... Här fick vi något media nu. Vi har lite sten i byn. Tycker de. Vi ska se här. Ja, vi har bara 8 sten i byn har vi. Men det är inte säkert att vi behöver sten just nu heller. Är det inte? Jag tror att det första som vi ska... Jo, vi kommer behöva sten i och med att vi byggde hela den här vägen ute. Så tror jag att de vill ha sten till den vägen. Men i alla fall, vi ska bygga en till sak här nu. Så vi har det förberett innan det blir vinter. Som är rätt viktig. Och det är en... Woodcutter. Alltså en... En vedhuggare. Och den tar vi och sätter ut där. Och sen tror jag att vi gör så att vi fortsätter förbi med väg där också. Som sagt, jag har spelat det här spelet en gång innan, men det är ett tag sedan. Så vi får se hur det här kommer gå helt enkelt. Men som sagt, nu har vi ingen sten här. Men vi kan se till att de som bor i byn här plockar sten. Om vi går in i menyn här nere så har vi removal. En destruction tools. Så kan vi välja här stone collect. Så kan vi hålla ner musknapparna. Så ska de plocka upp all sten som är inom det markerade området. Sådär. Nu varnar de för att vi har lågt med ved faktiskt. Vilket tror jag att vi bygger en vedhuggare här då. Vi kan se faktiskt hur det går för de här ner med den här hamnen. Eller hamnen. Med den här fiskaren här. Och i en sån här fishing dock så kan man ha 4 personer som fiskar samtidigt kan man. Nu är den färdig. Och då kommer det komma upp ett frågetecken här. Och det står no citizens are available to work at this location. Det finns inga som arbetar här. Och då måste vi gå upp i den här lilla menyn vi har här uppe igen. Och då måste vi välja att vi ska ha folk som fiskar. Så att vi tar och väljer... Vi tar 4 stycken faktiskt som fiskar. Det kan vara 4 personer i varje sån här som fiskar åt gången. Så väntar vi här nu lite tag så ska det nog komma ett par här i regnet och börja fiska. Här kommer den. Se om de får någonting. Nu är det 4 personer här. Ja, lite mat. Så nu har vi lite mat som rullar in i byn som sagt. Vilket är bra. Och här borta så har vi även den här woodcutten är färdig nu. Och då får vi gå in i den här menyn igen och ta woodcutter och välja till en gubbe som arbetar där också. Som sagt, och börjar ni titta nu. Nu har vi bara byggt ett par hus här. Vi har en som hugger ved. Och vi har 5 stycken vanliga små trähus. Och sen har vi en fiskare här. Tittar man på resurserna här nu så... Börjar det bli rätt dåligt, börjar det bli. Vi har lite träd, har vi. Och vi har fått lite mer sten. Men sten har vi fått bara för att jag valde att de skulle plocka upp det. Men jag tror vi ska börja ta ner den här skogen här också.
Så vi går in i den här menyn här borta igen. Och sen tar vi den här Harvest Tree faktiskt. Och tar ner den här skogen här. För nästa sak vi ska bygga tror jag vi kommer bygga här. Här framför faktiskt. Och som sagt, om ni tittar här nu så är det här lilla saker som jag pratade om förut. Nu har vi bara två personer kvar här som inte gör någonting. Vi har nästan använt alla personer. Och du klagar väl på att du inte har... har något trä helt enkelt. Men du kommer få trä här, kommer du få nu i och med att vi tar ner skogen här. Så. Nu har vi 51 träd. Och jag skulle faktiskt vilja... bygga en sak till här nu. Även att vi ska vara försiktiga i början. Så tror jag vi ska försöka se till att vi får lite mer mat. Och jag tror att vi tar och... Corp Field tror jag vi tar. Och jag tror vi tar det och bygger den här rätt framför faktiskt. Hur stort fält kan vi göra? Vi kan bygga 15 gånger... Kan vi bygga 15 gånger 15? Det verkar som att 15 gånger 15 är... max. Så vi tar och bygger ett fält här också där vi kan så lite grödor. Och så tror jag vi plockar bort ett par fiskare också. Och så att vi plockar bort ett par fiskare. Och man kan man göra bara genom att trycka på pilen ner här så blir det en labor istället. Nu ska vi se. Nu är vår farm färdig här. Man behöver inte mer. Bara så upp lite jord. klickar vi på den här markören här. Och sen här får vi... välja vad vi vill så för någonting. Och jag tror vi tar bönor faktiskt. Så, och nu kommer det upp ett frågetecken här. Och det betyder att vi inte har har några som arbetar här. Så vi tar och sätter dit två stycken farmare. Så. Och jag har sagt, nu kan vi egentligen inte göra så mycket mer. Just för tillfället kan vi inte göra. Utan nu måste vi vänta tyvärr. På att de här barnen vi har i byn växer upp och blir vuxna innan vi får mer labors. Och som sagt. Hade jag inte. Nu börjar vi ju med lite mat i det här förrådet här där vi började. Och får vi ingen mat så kommer personerna i byn dö utav hunger. Kommer ni göra. Vad är det här för någonting förresten? Det är logs are low. Okej. Okay. Så trät i byn är lågt igen då. Som sagt, det är viktigt att få igång mat och ved ganska fort här för mig i spelet. För som sagt, folk kan även frysa ihjäl när det blir vinter om det inte finns ved till husen. Så ved och mat är viktigt att börja med. Men som sagt, vi kommer nog bli tvungna att ta ner lite mer skog. Och jag tror att vi tar ner lite... Där tror jag vi tar ner. Sen när man kommer lite längre in i spelet så finns det ju även forester där. Forest Lodge. Och då behöver man inte plocka ner trän på det viset vi gör nu. Utan då kan man bygga en sån när man har tillräckligt mycket folk då. Som både planterar skog och hugger ner skog åt den. Vi ska se, vad har vi för speed? Vi kan faktiskt till och med ta gånger 5 nu. För som sagt, just nu så kan vi inte göra så mycket. Och den här skogen har kommit ta ner nu. Jag tror inte det kommer räcka så länge faktiskt. Det ser inte ut sådär. Utan den här vedhuggan vi har här kommer nog vilja snappa åt oss alltihop. Och vi kan även sätta en begränsning här på vedhuggan. Hur mycket han ska... hur mycket ved han ska förvara. Och jag tror att 400 är nog en ganska bra gräns. Vi kan titta här hur mycket vi har i förrådet. Vi har 360. Har vi så... Ja, ligger någorlunda bra att göra ändå. Måste jag säga. Och där var vedhuggan full faktiskt. Nu kan inte han hugga mer vedbestyren här. Vi har det. This production limit for this resource has been reached. Det vill säga att... det är en pil upp här. Det är precis som att han vill att vi ska höja begränsningen här så att få hugga mer ved. Men det vill inte vi. Vill vi inte. Utan vi vill helst spara lite på den här ven. Som vi har. Och nu börjar det bli vinter.
Vilket inte är sådär jättegodigt som sagt. Det är första vintern faktiskt som brukar vara kritiska i det här spelet. Är det ifall man ska komma överleva eller dö så att säga. Vi ska se, vi är tidig vinter nu är vi. Men det ser ut som att vi har läget under kontroll. Vi har inte jättemycket mat har vi för den här åkern med bönor här kom inte igång riktigt. Men jag tror vi kommer klara oss. Det ser nästan ut som det här, så maten fylls på hela tiden gör den. Så det är ingenting som helt tar helt tomt. Men jag tror inte vi ska bygga mer hus i alla fall ska vi inte göra. Oj, nu försvann det helt. Vi ska inte bygga mer hus i alla fall ska vi inte göra. Nu har vi fått en arbetare till. Ja, vi 2 stycken har vi och 9 stycken barn. Sen kan man ju faktiskt gå in och titta i de här husen var det bor för... Hur mycket folk det bor och var det bor för folk. Så här har vi 2 vuxna. Och 2 barn. Här har vi 3 vuxna faktiskt. 10 år räknas som vuxen tydligen. Och 2 barn. Vi har 3 vuxna, 2 barn. Och vi har 2 vuxna och 1 barn. Och vi har 2 vuxna och 2 barn. Så jag tror de här husen här, de är inte riktigt överbefolkade än är de inte heller. Så det får man också ha ett litet öga på helt enkelt. Men som sagt, det vi väntar på nu egentligen är att... att vi ska kunna få mer arbetare. Nu börjar de så den här åkern också. Nu när det är vår. Förhoppningsvis kommer vi ha ännu mer mat nu till vintern helt enkelt. Får se hur mycket av de här åkern de kommer hinna odla på nu. Det är inte säkert att de kommer hinna odla på allting. I och med att helst på en sån här farm eller åker så vill de vara 4 personer och arbeta. Och nu är vi bara 2. Men som sagt, de får ta så mycket de hinner med helt enkelt. Nästa steg nu egentligen är egentligen att jag nästan skulle vilja fylla på att det arbetar med folk både på åkern och att vi har 4 stycken som fiskar här. Så att vi har liksom det safe så att säga. Men som sagt, det verkar som att det fyller på bra här och det var en signal på att... att det här avsnittet egentligen är slut. Men jag vet inte om ni hörde den. Men jag tror att vi gör så att vi tar och fortsätter lite till faktiskt. Som sagt, det här är ett väntanspel är det. Man kan inte göra sådär jättemycket saker direkt kan man inte göra. Men jag tror faktiskt att... vi ska se, vi har 2 labor har vi. Om vi tittar i de här husen igen. Vi såg att det var en här som var 50. Som har 10 år i ett hus som arbetade. Så 10 år räknas som vuxen. Så det har vi snart en vuxen. Vi har en 9-åring. Och det har vi en 8-åring. Vi har en 9-åring. 0 år. Vi får mer barn. Och 8. Så vi har någon vuxen mer på gång här har vi. Så det kanske bör hända. Så vi kanske kan fylla ut med folk i de här byggnaderna. Byggnader som vi inte har. Det var någon som var hungrig så jag. Betyder det att vi inte... Att vi ligger på gränsen till att ha tillräckligt med mat då? Jag antar det. Nu är det ju sommar och jag antar att den här åkern här kommer de att skörda på hösten tar för givet. Kanske var fel strategi och börja med... nej, vi har 3 labor nu. Vi tar och sätter en på en fiskare till. Kanske var fel strategi att börja med en åker faktiskt. Kanske skulle börjat med att ha 2 fiskare. Vi får se helt enkelt. Vi kan ju tvångsskörda den här åkern också. Men jag tror inte att man kommer få lika mycket mat då. Ni ser att vi ser, har vi även en mätare här på hur mycket av den här åkern som är färdig. Så förhoppningsvis kommer de få in det här innan vintern. Nu så kommer vi ha mat över vintern så att säga. Så att vi klarar oss. Nu börjar bli lite orolig faktiskt. För nu börjar de bli hungriga överallt här. Nu ska vi se. Nu börjar det bli tidig höst. Och då börjar de även skörda lite då. Så jag hoppas att vi kommer få in mat här nu då till alla. Det är inte bra att det är gubbar som går hungriga så här. Det betyder nästan att... där fick vi vårt första dödsfall. Vi har tappat bort oss någonstans. Nu är vi 2 personer som har dött.
som sagt, jag trodde att jag hade den här byn under kontroll, men det hade jag inte. Som ni ser det så kommer folk dö utav hunger, och vi har två gubbar till som är hungriga. Och tittar ni här nere nu så får vi upp folk som har dött för att de har varit hungriga. Alla de här tre som har dött är på grund utav hunger. Så vi får se här. Nu har vi 12 vuxna och 8 barn. Nu har vi tappat några farmare här, va? Sätter en... Nej! Nu har de inte få in all mat, va, innan vintern. Jo, det verkar sådär. Så, alltså, vi ligger precis på gränsen nu. Verkar det som vad som gäller mat. Och det är maten som har satt in här redan tom, ser jag. Det går inte jättebra. gör det inte för oss. Vi får se här. Jo, det är bara tid i vintern och maten är slut. Så jag tror vi väntar lite också ifall vi klarar den här vintern faktiskt. Det här kan vara slutet faktiskt redan för den här lilla byn. Som sagt, börjar man för lite fel i det här spelet så straffas man riktigt hårt direkt. Gör man. Vi får se. Vi är fortfarande tidig vinter. Vi har... här ser man hälsa på de som bor i byn också. 3,5 hjärta. Det är inte bra. Det är inte bra alls, är det inte. Vi har... de är rätt glada i byn ändå när de... Även att det har börjat falla av lite folk. Det är vinter och folk är fortfarande inte hungriga. Hur har de med mat i husen? För man kan se inventory här. Ja, de har bönor i de här husen verkar det som. Så de har lite... buffert så att säga på maten. Så jag tror inte det kommer vara någon fara, även att jag trodde det. Jag tror vi hade... Vad är det här för någonting? Det är trä som fattas. Så vi tar och fixar lite trä. Vi kan nästan ta den allt trä som är här nere, tror jag. Så. Det verkar som att vi klarar vintern faktiskt. Vi hade 3 stycken som dog tyvärr. På grund av att vi inte får in den här maten här. Vi höll på att få in maten. Men tydligen inte tillräckligt snabbt. Utan att de hann och dö. Men! Jag tror faktiskt att... det här får vara slutet för Banished, som sagt. Titta, nu börjar bli hungriga här igen. Det är inte bra det här. vi får se om vi kommer göra något mer avsnitt. Eller om vi här kommer bara kommer bli något... prova på avsnitt. Vi får se helt enkelt. Det är väl egentligen vad ni tycker. Vad folk tycker rent generellt. Om folk vill se att vi spelar spelet. Fortsätter med det. Eller bara kör det här avsnittet helt enkelt. Vi får se. Det kommer nog bli något mer spel faktiskt. Som kommer prova på skulle jag tro. Som har några år på nacken. Men. Vi avrundar och. Jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om det är mer utav mig, Jumbo mig. Och så vill jag passa på att tacka alla som har tittat på denna lilla video. Och så vill jag tacka alla som har tittat på denna lilla video. Som sagt. Och så säger jag bara, hej då!